Hei, både sporty mo YouTube-kanali. Dala mo bjena dykol. Och när YouTube-videos, det måna gå nicke det muisteli muadde tinga ma lån satt park. Weon en bira sesti. Smihti måna gå muisteli ja chai hit loi tinga ma satt park. Weon en bira sesti. Mu mielas åtna mig eller mi studio vo ruudajon. Bo halgala minun älki ja man nu joodani nuute olm gievhi huijolu ruuda tushai. Ouda mierka diiti deka machine de moi olmsi obja daps nemo manne wesha machine omanu manne dona kutangi och hikon satt bara wesh kasserollasiste. Nummer 8. Da host skjer kanskje halke mot tinga, man satt dakläge och hi uhti hägi rishomis. Geva soline vitamin ofta kodon rishot och vara något bas ofta ja bas på mig vitamin ofta monanglevin dan gärtali. Nummer 6. Bruk mindre ström. Nubbi tinga da lä geva uhti elrämni. Si det, Sandra. Gevat. Uhtit. Utsit. Uhtit. Elrämni. Elrämni. Ja, tack Sandra. Ei. Ett jadi chuavgai godoni haigo sharlamin dan lani so do meka dete. No. Nummer golma kanske då vadda samos olomoida ainot mil huivai mil bergui mutta jusona helt i bergu bormin ange gosa bergu det de bara köjda da jag egentligen hui och lobira sig just såna där helt i gosa bergu. Bara musla att de bor bergu majon erskodan då jag moida just som bor goali majon erskodan då man ju hui bara bira sig. Måste ta bitch linka då in the description box mi chilige man då ni har kanske bor nolo bergu. För det är det nog man chilla min varas just såna bor bergu olgorix ainut sahta lämnat det då kusla och jon det soja furai chuhpujun Amazonas metsion ja da la hui heit pirsi. Nummer 9. Justo Sabiana ja do norkaupis det don fertilska gev hipa ekoposi. Alla oaste ba ekoposi ma alla nedbrytbar. Munin det mer sani la samegile mun gachulingani. Mutta higaunen ta sani. Mun sadan chai tonya maka posi mun gev han gå musa dal piano da pegawis. Där la ange okta baiko pose miljonärbrytbar. Där miljonärbrytbar. Note gå fina kapsha min baiko pose bien det oza daskar. Pose. Nummer vita. Childe sortere. Balks plast. Emballage aliposi, bärbari ruksposi, papp, ja, melkekartonger, ja, ljusa kartonger, ja, det i orange. Och så ja, resta de söpplar om bit restavfall i dala, det är bara simpel vilksposi. Ja, det ska bara mors alla råna posi. Nummer gohta, det är någon sa att geohi tinga i ålasi. Gjenbruk dargili. Da som hon nå vil dan at just nå de merka dit i lakiev han ofta leibe pose leibide. Det la nokan dat leibide og så at gev hitan samma pose. Ofta är det tingi att då ni pälksam pose att de gev hata nådasi. Den samma majda just så de merka dit i är potetsalatboxa. Så så sangev hies det är nästa liten. Då är isabosa. Dan så att jag går pälkstitan då så kev hitta i ådasi. Så att majda gev hi syltetøyglas i ådasi. Där var det be munan säsan ofta ka pesto pasta glasa. Ja det är inte munan smetanvich harre sylta. Nummer 10. Lämin ups. Gosto noast pikti. Ainut och det märker dit i det är plast ja flis pikti da hilpo birosi. Danin go si raka do ite da hujolo. Nyoski da en luonto.
ja här det Columbus flisa ja det plast biksi machines det ute det plastbitar då tar man ett kloak i det man då vidare så jag i det man då vidare så med jag måste därför lämna min uppsatt då ni har stäcka biksi man har det mikroplastpartiklar måste sätta loven i här Columbus där ja Moi dai, de sa toasti teka puuse, just slädekär flis tai plastbikt, det de sa toasti teka puuse minne filtrere tai mikroplast tai nuote alle då hemma mer i vita så toasti teka puuse. Man siis on vieta i bikti, man sähtälä mi mikroplast ja det maskini. Nummer gaftsi. Oaste give hon bikti. Give tais, give finn.no. Man har loppemarked i det. Anja mi olom mi päälekstä bikti mangai tonamel. Ja da hun joski da luontu. Ja alle pääleks bikti web det dai da ja at det dai. Offsi. Nummer offsi. Alle pääleks pormucha. Mi Dapper Norgs milhuitsiähpi palku mangai hiilui da tonna i bormucha. Justus pähtsit kaskapäivi manga bormus säästedan. Pia kjølskappi välda melde skoli på ähtepäivä da hi boradan gode voi shadda bora miela. Hon chuavun ofta Instagram-sido man amla spis upp maten, det är för betangert, då blir huolo både tips. Må sätta koska päividiestön raki iära bormucha, mä on saat den raki hodomirka dit just så vähäs bähtsan ruoansa, just så bähtsan med pasta, då blir aibs olu tips, mä on saat bara bormushdiesta jo. Nummer loi. Ja mangmus. Numeroi, då lär kanske att det här lämsmöjter. Alle oaste en plastika, just on bords, gärtsal oastit, frufta, ja ruotansi, mas ilteka plastemballage. Alle givet det i posi, man ser som biohebeli ofta mycket dit. Siva man in där pos lädiga slävöja. Bara gidela älkit vikta i förufta i på kasalåten något då hidama det just om valt loj ebla bara kurivi. Ja avjo har mig där går i fina be jag aste be prosa i bods. Det gärts läpp. Helika. Det gärts läck astit där Bobsa i siste, don sa jag går i plastflaskor i siste. Jag går där rakade aluminium och sedan sätter det cirkulera. Där och en be månaden astan metallsugrör. Save the turtles. Yeah. Alhua energi joku mucho just jäkla pace puhtamla menet. Kun on hastit shampoo ja balsama, vatan bot teka plastflaskusiste, gärtsal dan garevi. Da kaunu shampoo ja balsam här lössitos. En lopen satt hasti sike shampoo ja balsama, mutta da hide teka golgi form, stalla deu teka saibu blokka, tuon ikeva plastika. Huijerma, ja mun kun chai tichi de muu shampoo. Täällä on aina makkeilla shampoolla. Täällä on raakuvun huonedis. Ja haksu huinjalka hatsa. Toivon, että video väkiviin. Like be, kommentere be ja mi aina la puhte uessarka. Ha det!